säg något trevligt. Det är kul att prata med dig ända där nere i Manila ju. Ja, så batteriet håller på att ta slut där. Så tar bort en skylt. Ja, det är trevligt. Vad sa du? Nej, batteriet börjar ta slut. Så jag ska gå in och smygfilma dem där inne som har fest. Ja, gör det. Ja, vi ses alldeles strax. Ja. Ja, jag hör dig, men jag tror att jag aldrig har hört om det. Fast alltså jag hade sving så var jag mest junior-lagermästare när jag var ung. Va? Är det sant? Vad är det bästa jag har hört? Kan du där springa runt på folk? Det är bara undrar. Det är dancing with them. Swing dance. I don't know. Det var trevligt. De hade jättekul. Vad sa du då? Det gick fort i alla fall. Ja. Vinka till kameran, Rickard. Ja. Hej då!